Nu är det tisdag vecka 6 och jag har nog aldrig varit så nervös när jag spelat in ett avsnitt av det här spelet. Just för att jag har haft jättestora problem med inspelningarna, så nu spelar jag in det här igen. Trots att jag egentligen har kommit igenom i princip hela veckan, men det har laggat så mycket. Jag har blivit utkastad från spelet och det bara stänger ner sig och ingenting funkar. Så nu försöker vi igen och jag hoppas att det kommer fungera. För jag har rensat ur min dator på massa skräp också. Så jag hoppas på det bästa och vill inte att saker ska gå åt skogen nu. Men jag kommer dressyra, jag kommer hoppa, jag kommer träna terräng. Och jag ska ta hand om mitt föl idag, fast inte så. Så tänker jag göra. Och det var just dressyren som började bråka sist. Särskilt i de här galoppslutorna, galoppöppnorna, vad är det för någonting? Skänkelvikning i galopp. Så jag ser inte fram emot det här. Jag vill bara att jag ska överleva det här. Jag vill få mina poäng, för det fick jag inte sist. Inte alls nervös, nej. Jo, jag är jättenervös. Jag vill bara bli klar med det här. Jag vill inte bara att det ska sabbas om man nästan klar och det har gått så himla bra allting. För det är så himla kul att spela in sånt här. Jag vill ju bli färdig med allt. Frågan är bara vad jag ska göra sen. Jag har liksom så mycket roliga grejer att göra och jag behöver mer tid på mig. Det var här på skogen sist. Det fungerar! Det fungerar! Okej, nu är jag lycklig. Hoppas bara att det inte skiter sig framöver. Det här båda gott i alla fall. Kan ju bero på att jag har flyttat jättemycket hemskt material på hårddisken. Ja, modet går uppåt. Jag tror att det här kommer gå helt okej. Nu ska jag bara försöka koncentrera mig och få ordning på dressyren här. Ja, men att få 10 på en ökad galopp är inte så illa faktiskt. De här långa tycker jag är lite svåra. Ja, ni ska se hur det laggar om man ska försöka få tag i de här långa knapptryckningarna. Det är jättesvårt. Åh, gud vad bra. Jag blir lite paranoid och inte fungerar. Och det händer spännande saker den här veckan. Det blir ett jättelångt uppdrag onsdagen. Eller det tar väl ungefär nästan en halvtimme att gå igenom. Nej, om man delar upp dagen i 2 blir det på en halvtimme ungefär. Så hela dagen skulle bli jättelång. Men jag måste dela upp det i 2 för jag kan inte spara så pass långa filmer i mitt redigeringsprogram. Eller det är mest storleken antar jag. Det brukar gå att spara filmer på kanske 35 minuter. Men det blir lite långt för er att titta på också, så jag får försöka korta ner det lite grann. Vill jag hitta bra ställen att klippa på hela tiden? Alltså det här går ju nästan för bra. Oj. Gjorde det verkligen? Jag tryckte på helt fel knapp där i slutet. Jag tror hela tiden att det bara ska vara en sån här vanlig, vad heter det? Bakdelsvändning som det var i Alsace. Men det var en piruett. Så. Samlad trav är en ganska bra gångart. Det är lagom bra tempo oftast. Men jag får inte riktigt in knapptryckningarna så. Jag har sänkt mig till 9,6 igen. Skritt är ganska bra också. Det tycker jag oftast går ganska bra. Nu kommer den här bogen in. Vilket är åt fel håll eller någonting. Jag vet inte om det ska vara en omvänd bogen in, men det ser inte klokt ut. Så.
gång är den här banan egentligen? Jag vågar inte kolla ner på tiden. Okej, det kanske är max en minut kvar. Tror jag. Nej, nu... Eller, jag vet inte. Om det bara är en volt uppvändning. Eller om det är någonting mer. Det är mer. Okej, nu känner jag att det börjar bli lite hackigare här, så jag är lite orolig. Nu börjar det dra ihop sig igen. Jag kommer igenom det där i alla fall. Vanlig trav därefter. Vågar inte titta. Jo, nu tror jag att det är en volt och sen en uppvändning. Yes. Ja, det var en snygg avslutning. Jag är bara nervös för poängen här. Ja, jag fick mina poäng. Gud, det var det jag var nervös för hela tiden. Åh, vilken tur. Tack och lov för det. Då behöver jag inte vara allt för rädd den här veckan. Hoppas jag bara att jag ska överleva hoppning och terräng också. Får se. Det här är en ganska svår hoppbana. Det är mycket breda hinder och särskilt oxrarna har jag svårt för. Här igen, som jag faktiskt kom över. Det är bra. Och så självklart en trippelbar direkt på, vilket är askul. Jag blev den med. Ja, okej. Nu kommer väl säkert riva något sånt här jätteenkelt hinder istället, men man får väl ta det som det kommer. Antar jag. Ingenting kan egentligen gå sämre än den katastrofala tävlingen jag hade nu på söndagen. Och den första inspelningen jag gjorde av det här då allting laggade så jag fick hur många fel som helst i både hoppning och terräng. Men okej, jag har klart två oxrar. Någonting känns fel. Varför fungerar det plötsligt? Jag har aldrig klarat oxrarna bra. Okej, det här hindret, alltså det ser enkelt ut men det är farligare än vad det ser ut. Jag klarade det med. Det är bra. Och ni kommer på. Jag är lite chockad över att jag inte har rivit någonting än, faktiskt. Vart ska jag nu? Ditåt. Sväng, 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 sväng. Åh, herregud. Är den också där? Skit. Ja, jag var tvungen att riva någonting. Ett till. Det måste vara ett rätt uppstående, va? Fint att det är en trippelbar. Ah, typiskt. Åh, herregud, klarade jag med. Bara fyra fel. Ja, det var helt okej. Yay! Gud, vad bra. Ja, men det ser trevligt ut. Trevligt, jag menar, men det kommer bli bättre. Då tar vi lite terräng. Och så ska jag försöka styra klokt. Om du börjar lagga ut i terrängen, då är det ju himla svårt. Särskilt om det är precis innan hinder och jag har haft den oturen några gånger. Då är man ganska körd, tyvärr.
Nej. Nej, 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 nej. Det var mest klantigt av mig. Nej, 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 nej. Det där var spelet fel. Det var inte mitt fel. Ja, det här är inte okej. Okej, nu kommer ett till hinder här direkt efter svängen. Så jag tror inte jag hinner gasa på igen. Det är en väldigt tvär sväng där, så man är så illa tvungen att sakta ner. Så kommer det till här efter den här svängen. Jag håller kvar här tempot så kommer jag få en till spurt nu så fort som jag landat efter det här. Men jag måste ändå hinna svänga. Ja, nu kommer en stocka framme. Och jag tror inte att jag kommer hinna komma upp i det blå. Det kanske gjorde. Ja, det är bra. Jag måste hinna upp i det blå för att få en spurt då jag landar igen. Men det lyckas jag med efter det här hindret. Vilket ger mig en spurt. Och jag måste sätta ner. Ja, det håller jag. De här hindren är lite läskiga faktiskt. Eller det känns som att det ska vara sådana här som är mycket svårare att hoppa. Det är kortare avsprångspunkt på just det där hindret som jag kommer över nu. Och jag är långt kvar. Men jag tror jag borde klara tidsgränsen trots mina två vägringar. Vägringarna sabbar ju lite grann tidsmässigt. Jag tror dock att det är värre om man trillar av. Visst var det Alsas som jag lyckades trilla av? Och det var dumt, jag borde sagt av tidigare. Jag behöver dra in lite tid här, eller jag visste en minut på mig och det är inte alls långt kvar till mål. För hindren ligger väldigt tätt inpå här. Det är det här hindret, en tre kombination och så ett sista högt hinder. Där ja. Så har vi nummer tre här framme. Ett. Två. Nej, nej. Åh, det är katastrofalt. Det är lika illa som jag spelade det här första gången. Men det är mest för att jag spelar så väldigt dåligt just nu. Så. Bra, mål. Spring. Forttesten. Ja, men det är en sjua i alla fall. Och det är ju helt okej, det kan jag jobba upp. Det är bättre än ingenting. Jag fick i alla fall poäng, och det är det viktigaste. Så ska jag försöka överleva longeringen av fölet också. Se hur det här går. Det blir svårare och svårare hela tiden egentligen. Åh, nej. Det är jättesvårt om det laggar här, kan jag säga. Det märkte jag sist. Jag lyckades ändå på något sätt få en 10. Nu ligger de här prickarna väldigt nära varandra och därför så kan det ibland vara väldigt svårt att pricka rätt. Jag kommer pricka de röda ganska ofta tyvärr. Det drar ner fölets lärningskurva, vilket man ser upp till vad det nu heter. Det heter höger. Va? Fick jag 2 på det? Nu ska jag säkert byta varv eller någonting. Ja, det ska jag. Men... stopp! Herregud, jag misshandla fölet. Försiktigt att slå ihjäl mina piltangenter för att djuret skulle röra på sig. Nu kommer säkert en galopp här snart. Eller så är det skritt. Jag brukar tro att det ska vara galopp där det är skritt och tvärtom. No! Ahaha.
tycker inte om galoppen. Det går för fort. Så jag tappar där hela tiden för jag inte hinner med att hålla på det lila då det börjar hacka och lagga och allt vad det heter. Det heter nog lagga egentligen, men jag har sagt hacka just för att det hackar lite upp och ner och det känns som att, ja. Okej, alltså det går ju bättre än vad jag hade planerat. Vilket är bra. Det är mycket bra. Går mycket bättre än sist också, vilket är mycket positivt. En till. Jag kanske slipper skritta den här gången. Fick göra sist. Skritta på en jätteliten volt. Det var dösvårt. Let's go! Åh nej. Ja, vilken tur. Jag överlevde! Woho! Och fallet ligger nu så högt upp så egentligen behöver vi inte ta hand om det mer. Men det kommer jag göra ändå. Men jag struntar nu i longeringen för att den är lite för riskfylld. Det är mycket lättare att ta hand om fölet om jag håller på med fölskötseln. Mindre risk att jag failar totalt, även fast jag kan göra det. Men jag tror inte att fölet går ner för det i alla fall, så det är bra. Och i nästa avsnitt är det onsdag.